Där ska vi ta och montera automatisk bladsmörjning eller vattenkylning. Eller, alltså det är en mekanism som gör så att kylvattnet, bladsmörjningen, kommer med automatik när man aktiverar gashandtaget. Och det här ser likadant ut både på Frontier och Norrbors. Och det finns beskrivet i manualen hur man gör detta. Så att vi ska ta och montera på den här. Vi börjar med att sätta fast det här fästet bak på sågen. Sedan monterar vi dit den här klämman. Titta. Bil upp det här hålet. Där så ska det i med skruvar och muttrar på sidan. Så där, då var den fastskruvad. Vi drar inte åt den helt. Vi ska ta och justera in den här mot slangen sedan efter att vi har fått på vajern. Så nu tar vi och monterar dit vajern. Så där, då var vajern dit satt. Ja. Dragen fram. Det står i bruksanvisningen att man ska använda en S-krok att sätta här, men det vet ni tusan, det verkar inte vara riktigt bra, utan sätter ju vajern direkt i den här bulten som är handtaget här. Så nu ska det här bara justeras in så att slangen nyper, klämman nyper åt på slangen riktigt och öppnas lite lagom mycket. Så där, då har jag dragit åt den justeringarna på båda ställena. Justera till det så att den ligger i absolut stängt läge där, klämmer åt slangen. Och när jag trycker på handtaget så öppnas slangen här. Och så justerar man ju då vattenmängden, hur mycket vatten det ska komma. Det kan man ju då justera med kranen här, om man sätter den i ett lagomt öppet läge. Ja, ni förstår säkert hur jag menar. Som en känd tv på fri brukar säga. Ha det gott, lycka till med monteringen.